Hej, vi är tillbaka och nu ska vi köra golf. Ja, istället för bowling. Ja. För vi vill ta det lite lugnt och golf är lugnt. Så kolla på hur man gör. För här kommer proffsarna. Jag ska börja. Ja, varsågod och kör. Vänta, inte än. Tryck på AI. Tryck på AI då. Eller nej, det funkar, det var bra. Så gör man. Vad bra det är, Ida. Jag är inte så bra på golf, men... Ja. Nej. Inte. Ni kanske vill se tv lite bättre. Jag kommer längre än dig. Den kom nästan in. Oj, den var lite lång, men... Ja. Oj, ja. Ja. Om man kör för långt då får man göra igen. Det är snyggt. Nu är det min tur. Nej. Oj, är jag igen? Lite hårt kanske. Men ja, nu borde det vara din tur, Ida. Ja, nu var det din tur, Ida. Din tur. Visst. Nej! Min tur. Okej, varsågod. Kom igen, du klarar det här, Ida. Kom igen. Bra! Jag vann! Bra, Ida! Din färg. Okej, du vann. Alltså. Ja, Börja. dubbel boogie. Ha, du fick bara par. Aha, nu ska jag gå. Ida, du vet väl att det är inte den som kommer först in? Vad är det då? Jag vet inte, men det är inte det i alla fall. Jag har vunnit en gång när Oliver kom in. Och om ni undrar vem Oliver är, det är min lillebror. Det är min tur. Nej, det är din tur. Varför då? För du kommer längre än mig. Nu är min tur. Det där var bra. Ja, det var den verkligen. Nej! Åkte på sidan också. På sidan också. Ja, jag fattar inte det här. Ja. Jättenära. Nu borde det vara din tur, Ida. Ja, och det var det. Ser du vad rätt jag kan vara ibland?
Åh, synd då. Nej! Jo. Nu kan det vara din tur igen då. Kom igen, kom igen. Vad synd. Ja, det är inte. Oj. Double boogie. Ja, jag fick också double boogie eller vad man kallar det. Mm. Så man tar av den så här. Det kan man lära sig av oss. Woohoo. Okej, du gjorde en sned. Va? Du gjorde den ju sned. Jättesned. Okej. Nej. Den var pyttelite sned. Kom igenom trädet. Bara genom trädet. Där borta är den. Vart? Där borta är flaggan. Ja, det var den. Hoppsan, den är väldigt sen. Mitt fel. Men? Vad fan? Det är ditt tur. Alltså jag fattar inte. Vad är det med den här klubban? Men har du någon idé varför det blir så här? Nu måste jag få... Ska jag show det? Nej! Nej. Du kan inte få köra hela tiden. Så, nu körde jag den så rakt som möjligt. Nu är min tur. Varsågod. Oh, det var jättebra. Ja, jag håller med. Slå! Har de tår? Alltså, mitt hår blir i vägen för mitt ansikte ganska ofta. Okej. Och det är fortfarande någonting att tumma från när jag körde baseball. Oj, eller gör jag? Ursäkta mig, Ida. Nej. Nu är min tur. Fan också. Tror jag. Men varför gör jag hela tiden? Eller hur? Men jävla skit. Jag åkte för Nu är långt. min tur, va? Nej! Nu borde det vara din tur. Eller hur? Ja, exakt. Varför är det min tur? Jag fattar inte. De är så taskiga. De är så taskiga. Jag har ingen aning varför, Ida. Jag vet, visst är de taskiga? Stackars dig, Ida. Nu är det säkert min tur igen. Ja. Nu måste du få in den, Ida. Annars förstår jag inte mig på dig. Vad taskig du är! Förlåt. Alltså det är roligt när du gör såhär. För du missar hela tiden.
inte. Nu äntligen. Triple bully. Vi fick bara 8 plus. Alltså, Nu kör vi något annat. ja. Kör. Okej, det var allt för vår golfspel. Tack så mycket för att du tittade.